ska vi blicka mot Australien, för uppemot en halv miljard djur uppskattas ha dött i bränderna där. I vissa delar av landet så råder katastroftillstånd och tiotusentals har fått evakueras från sina hem. Så är det. Elisabeth Frå är på plats i Sydney och du har besökt ett koalacenter där man hjälper de här stackars djuren som engagerar en hel värld nu, Elisabeth. Men innan vi pratar om dem, kan du berätta det senaste vad det gäller tillståndet för de många bränderna i landet? Ja, det brinner fortfarande, men det har varit svalare några dagar nu, så att bränderna har nedgraderats från akut katastrof till mycket stor. Man ser också hur stora skadorna har blivit. 2000 hem förstörda. Regeringen har anslagit 13 miljarder för återuppbyggnaden. Men nu är man lite orolig för vad som händer på torsdag-fredag när temperaturerna stiger igen. Man är rädd för att en del av de här bränderna som fortfarande rasar ska så att säga förenas och bilda en megablaze som blir fullkomligt katastrofal. Elisabeth, du har ju besökt ett ställe där man tar hand om koalor som har blivit som en symbol för de här bränderna. Berätta. Ja, vi har varit på Taronga Zoo där man har tagit emot koalor som man fångat in ute i skogen helt enkelt för att rädda dem undan lågorna. Och det visar sig att det var ett rätt beslut därför att den skog där de bodde, den har mycket riktigt brunnit upp. Man tar också emot skadade djur, men det intressanta är att den senaste veckan har man inte fått in nästan några brända djur. Och man tror att det helt enkelt är så att nu är bränderna så stora att djuren helt enkelt bara brinner upp och dör med en gång. Fruktansvärt. Ja. Vi pratade lite grann om det här igår. Vi fick enorma reaktioner av våra tittare på Facebook och Instagram och så. Men hur ställer människorna upp för djuren i Australien, Elisabeth? Ja, det finns ju massor av frivilliga organisationer och djurkliniker och så som försöker hjälpa de här djuren. Dels brända djur men också rökskadade och ungar som övergivits och så vidare. Det är helt ofattbara siffror. En halv miljard djur kan ha gått åt. Inte bara koalor utan även liksom pungdjur och insekter och ormar och fåglar. Så att det är till och med så att man tror att det redan är vissa arter som faktiskt har utrotats som inte kommer att komma tillbaka. Ja, usch. Finns det någon prognos då, Elisabeth, för när de här bränderna kan tänkas vara inom kontroll så att säga? Nej, det är det sorgliga det här, att man tror ju att den här brandsäsongen och torkan riskerar att fortsätta kanske ända fram till april. Så att det här vi har inte sett det sista av bränderna i Australien, trots att det redan är ett område större än Belgien som har brunnit bara i den här delstaten. Ja, tack ska du ha, Elisabeth, för din rapport. Hjärtskärande att höra om alla de stackars djuren. Verkligen, ta hand om dig där.